BBC Geisters. DJ Exo. Featuring Gatomark. Come on now. Ett kilo rull. Wow. Kom igen nu, låt mig få berätta en hörsägen som hördes här förleden. Om en man som inte visste vad han gick för, men ändå gick först i leden. En man med allt för stora ambitioner och pretensioner, som trodde det fanns miljoner att tjäna på musik utan toner. Han gick utan ironisk anspelning in på populärmusikavdelning, och hemslätts utan kuksugarproduktioner för avspelning. Med musikaliska vanföreställningar gav han vansinnigt dåliga föreställningar, med backups som inte kunde fler ord än vanskap där kan sexställningar. Halkade därefter på ett bananskal med sitt analskal, in i TV4 salonger och gick till rikskval. Med flyt som en sten blev han i tv-soffarna utbuad. Gick ovetandes leende därifrån struthuvad. Den kommunala ledaren fläskade på med en fjäskande lås. Alla fnissade för de visste att det var reklam för orten han vill åt. Yeah. Måhända du dissar kritiken och säger jag kan inte musiken. Kan jag inte heller, men jag kan fan skilja de levande från liken. B-I-I-F-F-F. Först om man startade bråk med någon, man talar samma språk som dem. B-I-I-F-F-F. Allt har följts och bredes mot smutskastning är en ledesord. När ingalunda ville denna tvivelaktiga existens ge vika för sin inkompetens och sin verbala inkontinens. Tvärtom fick han uppbackning av MC:ernas svar på satan. Mannen som först klättrade skit på den svenska hiphopkartan. Strax sågs de passa micken mellan sina smutsiga händer. Ett radarpar i kategorin rappare med snea tänder. Såklart var han inte sen att skryta om sina fattiga bravader. Att med stolthet recitera kungen av Nödrims fattiga rader. I ett kraftigt förvirrat tillstånd, en akt av desperation, vänder han till den mörka sidan i jakt på inspiration. Den återstående eventuella gnutta av respekt var som bortblåst av en sjukt efterbliven misslyckad dialekt. Ja, det stämmer bra det, ta det personligt för saken är biff. Nej, det blir inga förhandlingar, ta lägg ner din flottiga fredsflipp. B-I-I-F-F-F. Först när man startar ett bråk med någon, man talar samma språk som dem. B-I-I-F-F-F. Allt bra föds och vredes mot, smutskastning är en ledesord. B-I-I-F-F-F. Först när man startar ett bråk med någon, man talar samma språk som dem. Föds och vredes mot, smutskastning är en ledesord. Come on now. Titta! BBC Production. Ha! Ha! Måste hänga tillbaka, stanna där.